God morgon på er och välkomna till en ny video. I den här videon ska jag i princip överraska min syster med lite presenter. Som ni säkert vet, om ni har följt både mig och min syster eller någon av oss överhuvudtaget, så är jag och min syster väldigt nära varandra. Hon är min absolut bästa vän och jag tycker att man ska visa kärlek till varandra varje dag. Men jag hade tänkt att idag ska bli en lite speciellare dag. Den här videon är nämligen i samarbete med ett företag som heter, ursäkta om jag uttalar fel, Amakli, något sånt. Jag är inte riktigt säker på hur man uttalar det, men en jättekul hemsida. Jag råkade hamna på den hemsidan och bara wow, det här är typ jätteskönt när man inte vet helt och hållet vad man ska köpa till folk. För det är nämligen en hemsida där man kan göra typ personliga presenter i princip. Du kan ju även göra något till dig själv om du vill. De har bland annat kategorier där det är såhär, du kanske ska leta efter någonting till din mamma. Då finns det till mamma, till pappa, till syster, till bästa kompis och så vidare. Så att det är inte svårt att hitta en present, men den är fortfarande personlig. Hon ska få 3 presenter idag som jag ska dela upp lite under dagen. Så hon kommer ju inte, hon vet ju inte hur många hon kommer få. Först kommer hon väl säkert bli glad för att hon fick en. Och sen liksom är det 2 till utan att hon vet det. Så att jag vill bara visa min uppskattning till henne helt enkelt. För hon är det absolut viktigaste jag har i mitt liv. Jag skulle välja henne framför precis allt här i livet. Precis alla här i livet. Det är vi två liksom. Jo, jag har självklart en rabattkod till er. Och all den infon hittar ni i infoboxen samt här runt mig någonstans. Men som sagt, jag ska bara packa ihop mina saker så sticker vi. Jag är redo att gå. Är det någon som har tips på vinterjackor? För att det här är typ den jag har och det är inte min favorit om man säger så. Paketet är hämtat. Vi börjar. Hello! Nu är den stora frågan. Ska jag ge henne 2 presenter på en gång? Eller dela upp dem i 3? Jag tror vi kör 3. Hallå! Allting. Jag måste ställa ner den här. Det här känns jättekonstigt. Alltså, vad håller du på med? Jag är inte van. Jag har en liten överraskning till dig. Vad ska du göra? Ska jag blunda? Nej men gud, jag hatar det. Alltså, nu gör jag en stor grej. Jag får panik. Alltså, överraskningar och jag är inte bra, det vet du. Okej, här. Det här. Vad gulligt! Men vad? Var kommer det här ifrån? Okej, det ska jag. Vet du vad det roliga är? Emily och jag har tänkt precis samma sak. Men jag har inte köpt samma sak till dig. Men jag har köpt en sak till dig. Så nu ska jag överraska henne också. Det här skulle ju vara din överraskning, inte min. Ja, fast nu är huvudet på sitt här. Du bara, what the fuck? It's a rock. Det är en sten. Jo, jag fattar. Det är något speciellt. Och den obsidian, regnbågssten. Regnbågsobsidien sägs vara en sten som skyddar mot depression och negativa tankar om oss själva och var förmåga. Det är en sten för känsliga människor. Regnbågsobsidien sägs vara bra för att lösa upp chocken i kroppen och sinnet. Det stödjer dig att gräva djupt i dig själv och förlösa det som håller dig tillbaka från din lycka. Nej, inte du också!
Så den ska du bära med dig? I BH:n. Varför? Man lägger den i BH:n. Det sa din mamma med. Ja. Så? Ja. Mamma fick också stena mig. Men jag tänkte lägga min i BH:n också. Så det... Alltså det här är något av det finaste jag har fått. Din lilla jävla skitunge. Jag förstår inte att du väntade så länge med att berätta det för mig. Oj, oj, oj. Vad har ni köpt det här? Crème brûlée. Åh, livet. Alltså, man kommer hem till sin syster och man får crème brûlée. Hur bra är inte detta? Plus att jag fick ett present. Det var fett oväntat. Det var jag som skulle överraska henne. Och hon överraskade mig. Det bästa är ju att hon vet inte att det kommer två presenter till. Och min syster... Alltså, hon är så värd det. Hon är så värd det. Det här händer alltid mig. Jag har kokat min crème brûlée. Jag kan inte lita på mig själv alltså. Helskotta. Men glömmer sin crème brûlée i ugnen så hela grejen bubblar. Vilken inspirerande lunch jag har skapat. En varm macka och en crème brûlée. Wow. Lite vatten också. Det här är inte min everyday outfit kanske, men vi ska ut och fota till Instagram. Så att ja, om ni undrar vad fan jag håller på med så fråga inte mig, för jag vet inte. Let's pause this program. Jag tänkte nu när jag ändå ser så snygg ut så kan vi ju ta och överraska dig. Men vad fan! Vad gör du nu? Ytterligare en liten... Ett bevis på min kärlek till dig. Nej, men vad håller du på med? Åh, oh, ett chokladhjärta. Nej, men ett chokladhjärta. Oj, yeah. Thank you. Nej. Vad fin. Sestra mi. Oh, ska ha den, ska dricka den varje dag. Ska sitta där och bara sestra mi. Lite varmmjölk kanske. Ja, ah, hallå? Jag ber om ursäkt. Okej, tack så mycket. Tack. Vad tackar du för? Nej, det är inte fel. Okej, tack så mycket. Ja, ja. Överraskning klar. Ska ut och fota lite i det här underbart fula vädret. Härligt, härligt. Oh, hello and welcome. Vilken fin close-up. Vi håller just nu på att ta bilder till min lilla systers Instagram. Yes. Hade lite problem med starten, men nu är vi igång och rullar, så att säga. Man kan använda allt. Ja. Man kan ha en gul bil. Den har jag använt. Jag kan förändra den till limegrön också. Rakt i telefonen bara, snabbt som fan. Så. I sell watches. Nej gud. Ser man tydligt. Ja. What? Ja, man gör ju det. Hallå. Min hand. Min vlogghand är ju, just det, jag berättade aldrig varför jag hade sånt här bandage på handen. Nej. Vad är Nej. Jo, jag hade ett vad heter det? En binda, en linda. En linda heter det väl. På min hand, för den är helt enkelt överarbetad. Ja. Det låter jättebra. Nej men, jag har ont, obviously. Igår kunde jag inte lyfta min telefon, så ont hade jag. Photoshooten är klar och vi är på väg hemåt. Det jag ska göra nu är att fixa sista presenten. Oj, nu ringer jag också. Ja, det sista jag ska göra är att fixa sista presenten. Oj, oj, oj. Det här hoppas jag hon kommer tycka är den bästa. Då är det Emily från framtiden här igen. Jag tänkte bara att men den här videon handlar ju om hur mycket jag älskar min syster. Och jag vill bara säga några ord om det helt enkelt. Och förklara för er lite varför det är så himla viktigt för mig, den här videon. Och speciellt den här sista presenten som ni snart ska få se. Det är nämligen så att, om ni undrar förresten om uttrycket Söstra Mi, så kommer det från Ronja Rövardotter.
Och ja, det är en av våra favoritfilmer liksom sen way back. Och sen så har även Stor tillsammans med Jirell har gjort en låt i Så mycket bättre programmet där de gjorde Säga mig, som Linnea Henriksson har gjort. Ni kan kolla upp den på Spotify så kommer ni fatta om ni lyssnar på låten, lyssnar på texten. Sen har de en liten bit i den här låten då där han läser upp citatet ur Ronja Rövardotter och allt sånt där. Jag vill egentligen säga det här i videon för att jag kommer bara gråta om jag försöker säga det till min syster. Jag har varit min systers allt i livet sedan jag föddes. Hon har sedan jag föddes satt mig framför allt. Alltså hon har varit den exemplariska stora systern. Jag vet att det är många som kanske inte har den relationen till sina syskon. Och för mig är det helt ofattbart. Alltså, jag önskar att alla fick uppleva den kärleken till ett syskon som jag känner. För jag vet inte vad jag skulle göra utan henne. Och jag kan inte se ett liv utan att ha min syster där liksom. Vi hade separationsångest ifrån varann när vi skulle få varsitt rum. Alltså så bästisar har vi alltid varit. Alltså hon är en stora syster. Och hon har alltid velat haft med sig sin 4 år yngre lilla syster vart hon än går. Jag kommer ihåg att hon brukade gå på Grönan med sina kompisar när hon var... Ja, vad kan hon ha varit? Hon var väl typ 16 år liksom. Det var spännande att gå på Grönan. Och hon tar med sig sin 12-åriga jobbiga syster. Hennes kompisar tyckte det var asjobbigt och konstigt att hon skulle ha med sig sin lilla syster. Men hon hade med mig. Hon tog med mig och det var inga konstigheter. Det är klart hon skulle ha med mig liksom. Vi är varandras allt och vi delar på allt. Och jag tror att jag som lever med det inte inser hur ovanligt det kanske kan vara. Hur lyckligt lottad jag är som har det. Min syster är min absolut bästa vän. Hon är mitt livskärlek. Hon är min soulmate. Men som sagt, den här videon går ut på den här vardagskärleken. Det här lilla extra för att visa uppskattning helt enkelt. Så att ja, vi går över till sista presenten och ännu mer gråt. Det är en poster, en tavla. Alltså det här är så fint. Med, ja, här är liksom stjärnhimlen som var över oss när jag föddes. Alltså första gången jag och Felicia sågs. Det var första gången hon träffade mig. Hon fick hålla mig på sjukhuset. Så att det här är koordinaterna och hur stjärnorna helt enkelt såg ut ovanför oss. Välkommen hit, stökare. Are you ready to sit down? Sätt dig då, du kan inte gå hitåt när jag säger att du jävlar inte får gå hitåt. Gå och sätt dig. Sätt dig. Jag kan stå här. Nej. Sätt dig. Nej. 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 Okej. Nu kan du vända på det. Ni ser vad det är. Ser du vad det är? Ni ser. Ja, de ser, men de har redan sett. Vi har skickat... Så där såg himlen ut när vi träffade varandra första gången. So cute! Oj, vad du gråter idag. Ja. Sorry. Jag kommer ihåg första gången jag såg dig, Emily. Jag hoppas det, men det är inte jag. Nej, jag gör det. Så där såg himlen ut eftersom att du inte hade tid att kolla upp. Klockan är mycket. Jag har precis kommit hem från Felicia nu. Mamma köpte pizza för mig som jag faktiskt ska sitta här vid mitt bord, vid min säng och äta. Och sen ska jag sova. Det blev en kebabpizza. Gotti gotti. Jag vill bara tacka Amokli. Amokli? Jag vet inte hur man uttalar. Kan någon snälla skriva hur man uttalar det? För att jag vet verkligen inte. Men jag vill tacka er så jättemycket för att ni ville göra det här samarbetet med mig. För att det har varit sjukt kul att sitta och spåna lite på hur jag ska överraska Felicia. Vad hon ska få för någonting. Och allt sånt där. Och är det någonting i videon som ni känner att det där vill jag också ge till någon. Eller ge till mig själv. Det är helt okej att ge sig själv presenter. Men då finns i alla fall länkar till allting. Allt det jag har visat er i videon är där nere. Det finns länk till hemsidan och allting. Rabattkod, allting finns i beskrivningen som vanligt.
Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon och för att ni var med och överraskade Felicia lite grann. Vi ses helt enkelt i nästa video.